Vad är ens näsa då? Det går inte att sätta lite i mun. Vad är i munnen då? Här? Du måste hämta Sätt ut den då. russin. Eller stenar. Och Russin. köper röstgravin. Och köper röstgravin nu. Skärp dig. Så ja. Nej. Aj, mina fingrar. Jag har hittat en ny mun. Jaha, näsa då. Gick den på andra sidan? Det kan vara såna här ögon. Ja. Så. En till. Det är en fin tomteluva. Blir det. Ganska bra faktiskt. Jävla så.